Hej, jag heter Claire Thompson. Jag är 31 år gammal och är senior riskanalytiker i Atlanta. Den typen av person som företag litar på med sina värsta tänkbara scenarier, förutom att min egen familj aldrig har litat på mig med något annat än sin tystnad. I mina föräldrars hus var jag alltid reservbarnet, den starka, dottern som inte behövde beröm, firande eller ens grundläggande vänlighet eftersom Clara klarar det. Ändå den där Thanksgiving-kvällen, när jag gick tillbaka in i det cederträdoftande huset jag växte upp i, med doften av rostad kalkon i luften, ljus som fladdrade längs det slitna träbordet och en fotbollsmatch som surrade på tvn i bakgrunden, hoppades en liten, löjlig del av mig att det här året skulle bli annorlunda. Istället, halvvägs genom middagen, reste sig min mamma, Linda, upp, pekade på mig framför båda sidor av familjen och min systers blivande svärföräldrar och sa klart som kristall: jag önskar att du aldrig var född. Jag lade ner min servett, tittade henne rakt i ögonen och hörde mig själv svara nästan lugnt: betrakta mig då som död. Jag vände mig om, gick mot ytterdörren och hade ingen aning om att ett enkelt steg bort från det där bordet skulle spränga ett bröllop, en kyrkogemenskap och det rykte mina föräldrar hade ägnat årtionden åt att polera. Innan jag guidade tillbaka genom allt som ledde fram till den natten och allt kaos som följde, berätta detta för mig. Har du någonsin känt dig som det förbrukningsbara barnet? Och var i hela världen lyssnar du ifrån just nu? Jag förstod inte ordet syndabock när jag var 8 år gammal, men jag förstod känslan. Det började året min mamma bestämde sig för att Olivia och jag var gamla nog för våra egna rum. Olivia, 2 år yngre och redan familjens kränta juvel, visades in i det ljusa sovrummet med det stora fönstret med utsikt över lundträden. Mamma hade tillbringat en hel helg med att måla väggarna i en mjuk lavendelfärg, hängt upp små fjärilstekaler och arrangerat sina dockor på svävande hyllor som en butiksmonter. Mitt rum var det tidigare tvättstugans överskottsutrymme, smalt, dunkelt och undangömt bredvid den surrande tvättmaskinen och torktumlaren. Mamma sa att det var mysigt, fast hon gick aldrig in tillräckligt länge för att märka hur tvättmedlet luktar insuget i mina kläder eller maskinerna skallrade på natten som avlägsen åska. När jag frågade varför Olivia fick det finare rummet tvekade mamma inte. Olivia är känslig. Hon behöver solljus. Du är stark, Clara. Du klarar av allt. Den frasen, du klarar av allt, blev ursäkten för varje liten grymhet som följde. Och länge trodde jag henne. Det var på födelsedagar som kontrasten skärptes mest. Olivias fester såg ut som Pinterest-anslagstavlor, grannar, klasskamrater, ballonger knutna till varje stol, en 3-lagerstårta av vilket serietema hon än var besatt av det året. Mamma slitit ut sig med att baka, dekorera och orkestrera de perfekta bilderna. Mina födelsedagar var lugnare tillställningar, tysta som en tom kyrka. En färdigköpt plåttårta, oftast vad som helst som var på rea, ett hastigt födelsedagsgrattis efter middagen och mamma som påminde mig som om hon erbjöd tröst. Stora tjejer behöver inte allt det där ståhejet. Det värsta var inte de små firandena. Det var rättfärdigandet bakom dem. Varje gång jag undrade högt varför det var så drastiskt annorlunda mellan min syster och mig, svarade mamma med samma inövade besvikelse. Claire, var inte avundsjuk. Det är fult. Olivia är skär. Hon behöver mer uppmärksamhet. Du har alltid varit stark. Du behöver inte allt din syster behöver. Hon sa det så många gånger att jag så småningom absorberade det som sanning. Att vilja ha rättvisa gjorde mig girig. Att vilja ha tillgivenhet gjorde mig dramatisk. Att vilja bli behandlad som ett barn gjorde mig barnslig. Budskapet, talat eller outtalat, var alltid detsamma. Olivia var skatten. Jag var verktyget. Hon var den ömtåliga glasfiguren. Jag var den pålitliga hyllan som höll uppe henne. Och när jag vågade ifrågasätta varför mina behov verkade valfria, vände mamma tillbaka på mig med en sorts blandning av skäll och skam. Ärligt talat, Clara, hur kan man missla sin lilla syster? Vilken typ av människa blir avundsjuk på dumma saker? Efter ett tag lärde jag mig att slita fråga. Jag lärde mig att svälja frågor innan de nådde min tunga. Lärde mig att gratulera Olivia även när firandet byggdes på en grund av mitt eget suddande. För i vårt hus var det snabbaste sättet att undvika konflikter enkelt. Var tyst, var nyttig, var osynlig när det behövdes. Det var den första riktiga läxan från min barndom. Inte matematik eller stavning eller delstaternas versaler,
utan detta. Om jag ville ha fred var jag tvungen att bära min egen smärta i tysthet. Om jag ville ha en plats i det huset var jag tvungen att förtjäna den genom att inte ta upp plats. Om jag ville undvika att bli utmålad som problemet var jag tvungen att göra mig själv tillräckligt liten för att slinka igenom stolarna. Och det sorgligaste är att jag i åratal trodde att detta var normalt. Jag trodde att det var vad familjer gjorde. Välja en favorit, tilldela en roll och hoppas att den som förväntades hantera allt inte smulas sönder under tyngden av att bli kroniskt förbisedd. När jag ser tillbaka nu kan jag se hur tidigt mönstret sattes. Hur tydligt rollerna var innan jag ens lärde mig läsa. Olivia var det gyllene barnet, miraklet, prinsessan, den vars tårar utlöste akuta familjemöten. Jag var dottern som blev lösningen på hushållsproblem, bufferten i varje gräl, namnet mamma ropade först när hon behövde hjälp, men sist när hon kände sig stolt. Och ju mer jag accepterade det ödet, desto mer osynlig blev jag, tills till och med jag började tro att jag inte alls var menad att synas. Men tystnad har en förmåga att lagra sig själv. Varje svald känsla blir en sten i fickan. Och en dag, utan att inse det, bär man på ett helt berg. När jag nådde tonåren var hierarkin i vårt hushåll inte bara underförstådd, den var institutionell. Olivias liv var en årstid som alla i familjen kretsade kring, medan mitt var en eftertanke inpräntad i marginalen. Jag minns att jag var 17 och stirrade på mig själv i spegeln i en billig balklänning som jag hade beställt online efter veckor av sparchips till mitt deltidsjobb på ett lokalt bageri. Den kom skrynklig och en nyans mattare än vad som utlovades, men det var allt jag hade. Samma eftermiddag hade mamma kört Olivia, då bara 14, till en butik tvärs över stan så att hon kunde prova balstilar tidigt och lära sig vilka silhuetter som passade henne bäst. Jag väntade på att mamma skulle komma hem och säga: vi går och letar efter din klänning nu. Men det gjorde hon inte. Hon kom in genom dörren med klädpåsar till Olivias körkonsert och nynnade som om ingenting hade missats. När jag vänligt påminde henne om att min bal var om 3 dagar blinkade hon milt förvånad och sa: Klara, jag trodde att du skulle klara det där själv. Du är så självständig. Och precis så där krympte milstolpen som betydde allt för mig till något engångsmaterial. Jag grät inte. Jag strök min klänning själv, tog några selfies i mitt rum och åkte till balen med en väns äldre bror som hade plats i bilen. Om du hade sagt till mig då att ögonblicket var en förhandsvisning av allt som skulle komma senare, skulle jag ha trott att du var dramatisk. Men det skulle ha haft rätt. Min gymnasieexamen följde samma ritning. Jag tog examen bland de 10 bästa i min klass. En prestation som skulle ha gett Olivia en dedikerad banderoll, tryckta program och mammas glädjetårar. För mig var det helt enkelt Klara som gjorde det Klara alltid gör. Ingen stor grej. Pappa och mamma kom 20 minuter för sent och smög sig in på läktaren halvvägs genom ceremonin. Jag såg dem bara för att pappa vinkade vakt när han insåg att jag svepte över folkmassan. När ceremonin var slut strömmade familjer ut på planen, kramade sina barn, tog bilder med mor och farföräldrar och delade blombuketter till döttrar som hade studerat hälften så hårt som jag. Mina föräldrar gick mot mig, gratulerade snabbt och vände sig sedan omedelbart till Olivia, som fläkte dramatiskt på sig och gnällde över hur varmt och trångt det var. Inom 5 minuter meddelade mamma att vi behövde gå. Olivia är överhettad, insisterade hon, som om jag vore en åskådare och inte studenten. Vi gick därifrån utan foton, utan en middag, utan ett ögonblick som kändes som ett ögonblick. Det borde ha varit den första sprickan i fasaden. Ögonblicket då något inom mig knäppte och sa: du förtjänar bättre än det här. Men jag svalde det precis som jag svalde allt annat då. Jag fortsatte att säga till mig själv: mamma är stressad. Mamma är distraherad. Mamma är trött. Jag ursäktade beteende som senare skulle bli omöjligt att ignorera. Och sedan kom Olivias examen 4 år senare. En händelse så påkostad att det kändes som att kliva in i någon annans film. Mamma förvandlade vår bakgård till något som liknade en bröllopslokal. Vita tält, ljusslingor, en hyrd ljudanläggning och en liten scen där Olivia stod och glödde i sin mössa och klänning medan pastorn gav en personlig välsignelse. En banderoll hängde över staketet, vår stjärna i glittrande guldbokstäver. Borden var kantade med cateringmat, blomsterdekorationer och inramade foton av Olivia från spädbarnsåldern till sista året på gymnasiet. Alla från kyrkan kom. Grannar kom. Avlägsna släktingar som jag inte sett på ett decennium kom.
Jag var också där, stod vid sidan av med en papperstallrik med pastasallad och låg artigt mot folk som frågade: och vad gör du nu för tiden, kära du? Som om jag inte redan hade tagit examen med hedersbetygelser flera år tidigare. Mina prestationer var osynliga här. Det upplöstes i glöden som omgav Olivia. Det bisarra är att jag fortfarande inte lät mig själv bli arg vid den tiden. Jag fortsatte att skriva om historien för att skydda mig från sanningen. Mamma är bara stolt över Olivia. Mamma menade inte att förbise mina stora dagar. Mamma gör sitt bästa. Men sprickor har en tendens att sprida sig när man ignorerar dem. Den kvällen, medan musik spelades och Olivia solade sig i rampljuset, kom jag på mig själv med att undra när jag senast känt mig sedd. Inte extravagant hyllad, inte överdrivet firad, bara helt enkelt uppmärksammad. Universitetet var första gången jag såg världen bortom min familjs omloppsbana. Och ändå var det också första gången jag kände hela tyngden av allt jag hade blivit betingad att acceptera. Jag valde redovisning och riskhantering eftersom det kändes gediget, förutsägbart, något som ingen kunde argumentera emot, något som skulle garantera mig en framtid jag kunde stå på utan att be någon om tillåtelse eller stöd. Men att välja en praktisk huvudämne frammanade inte magiskt pengarna till att betala för det. Jag jobbade frukostpasset på ett campuscafé och drog mig ur sängen klockan 4:45 för att vända pannkakor och fylla på kaffekoppar innan jag rusade till föreläsningar. När andra studenter pratade om weekendresor, fotbollsmatcher eller fester, kände jag insidan av en fettfälla bättre än något studenthem. Mina studielån steg tills de nådde $40,000. Och även då fortsatte jag att säga till mig själv att jag hade tur eftersom jag åtminstone gjorde det på egen hand. Åtminstone var jag inte en börda. Åtminstone kunde ingen säga att jag inte hade förtjänat min plats. Samtidigt flöt Olivia genom sina egna kollegor på ett moln av fullt finansierad komfort. Mina föräldrar skrev in henne på en privat humanistisk skola 3 stater bort. Studieavgifter, lägenhet, måltidsplaner och till och med hennes månatliga kreativa bidrag, allt betalt i sin helhet. Mamma skröt ständigt om det. Hur Olivia hörde hemma i en miljö som fostrade konstnärer. Hur hon behövde utrymme för att bli den hon verkligen är. Jag minns att jag hörde henne säga till en granne: Clara ville alltid göra saker självständigt, så vi respekterade det. Olivia behöver mer stöd. Det förvånade mig hur lätt mina uppoffringar hade skrivits som till val, hur bekvämt min brist på hjälp hade förvandlats till en berättelse om självständighet. I själva verket hade jag inte valt självförsörjning. Jag hade helt enkelt nekats alla alternativ. Men när man växer upp som en starka frågar ingen någonsin om man faktiskt vill vara stark. En Thanksgiving under mitt andra år på universitetet minns jag att jag stod bakom kaffedisken i mitt förkläde och delade ut kalkonmackor att ta med till fulla kollegestudenter medan resten av campus tömdes. Min chef hade erbjudit dubbel lön för helgskiftet och jag tog det utan att tveka eftersom hyran skulle betalas veckan därpå. Min telefon surrade under rasten med ett foto som mamma hade skickat. Olivia poserar framför trädet på Rockefeller Center i New York, insvept i en snäckkappa som jag visste att hon inte hade köpt för sina egna pengar. Bildtexten löd: vår tjej som jagar inspiration. Jag stoppade ner telefonen i förklädsfickan innan värken i bröstet hann lägga sig. Den kvällen, efter att bestängt kaffet, gick jag tillbaka till mitt studentrum under en så tyst himmel att det kändes ihåligt. Jag värmde en fryst måltid för $1, satte mig med benen i kors på min smala säng och sa till mig själv att det var tillfälligt, men att jag en dag skulle se tillbaka och se allt detta som karaktärsbyggande. Men sanningen var enklare. Jag var utmattad, ensam och försökte desperat låtsas att det inte spelade någon roll. Det var ungefär då jag besökte campusrådgivningen av skäl jag inte helt kunde formulera. Jag trodde att jag bara var trött, stressad, för smal. Men efter att ha lyssnat på mig prata om min familj, om rumsplaceringarna, födelsedagarna, examensåren, skillnaderna i finansiering, pausade min terapeut, lade ner sitt anteckningsblock och frågade vänligt: har någon någonsin pratat med dig om familjeroller? Om syndabockbarn och guldbarn? Orden lät kliniska, nästan absurda, men något med dem fick min hals att skärpa sig. Hon förklarade dynamiken. Hur vissa familjer omedvetet tilldelar ett barn rollen som den lysande symbolen för föräldrarnas värde medan ett annat blir en förvaringsplats för frustration, skuld och känslomässig försummelse. Hon sa: Clara,
Det låter som att du förväntas vara självförsörjande så att dina föräldrar kan rikta sin uppmärksamhet mot Olivia utan att känna skuld. Det gör dig inte starkare. Det gör dig förbisedd. Jag bröt inte ihop eller grät. Inte då. Jag satt bara alldeles stilla medan något inom mig förändrades. Det var som att höra diagnosen för en sjukdom du inte visste att du hade, men som hade format varje del av dig. Jag hade äntligen ett språk för den tysta urholkning som hade pågått hela mitt liv. Men även med denna nya medvetenhet var jag inte redo att dra mig loss från min familj. Ribban för tillgivenhet från den var så låg att jag klamrade mig fast vid vilka smulor som helst som fanns tillgängliga. Jag fortsatte att svara på sms, fortsatte att åka hem på semestrar när jag hade råd med bensinen, fortsatte att låtsas att deras små gester betydde mer än de gjorde. Jag sa till mig själv att jag inte behövde rättvisa, bara närhet, bara inkludering, precis tillräckligt med värme för att övertyga mig om att jag fortfarande hör hemma någonstans. När jag fyllde 31 såg formen på mitt liv inte alls ut som när mina föräldrar brukade förutspå för mig. Jag hade skapat en tyst, medveten tillvaro i Atlanta, ett jobb jag var bra på, en lön som lät mig andas för första gången och en lägenhet med höga fönster som strömmade in solljus över trädgård varje morgon. Det var inte extravagant, men det var mitt. Varje centimeter av det tjänades in genom åratal av disciplin och den sorts motståndskraft som blir en andra natur för barn som växer upp och uppfostrar sig själva känslomässigt. Mina dagar etablerade sig i en rytm som kändes nästan fridfull. Tidiga träningspass, långa timmar med att analysera ekonomiska riskmodeller och kvällar tillbringade med att laga enkla måltider medan jag spelade mjukt i bakgrunden. Jag hade byggt upp ett liv där jag äntligen kände mig verklig, synlig och hel. Jag hade också människor som valde mig med avsikt, något jag inte insåg att jag hade svältit efter förrän det kom. Jasmin, min närmaste vän från universitetet, hade blivit en framgångsrik advokat och den typen av kvinna som kunde växla från att argumentera för ett fall till att trösta dig med en liter glass utan att tveka. Hon hade sett sprickorna i min familjedynamik långt innan jag kunde namnge dem. Och hon skämde mig aldrig en enda gång för att jag fortfarande längtade efter deras godkännande. Sedan fanns det Ethan Steady, den eftertänksamma Ethan, en byggnadsingenjör som arbetade med höghusprojekt och levde som mänsklig förkroppsligande av lugn. Han pressade mig aldrig att prata om min familj, men när jag gjorde det lyssnade han med ett tålamod som kändes så nätt att det ibland skrämde mig. Att vara med honom fick mig att inse hur låg ribban alltid hade varit för vad jag ansåg vara kärlek. Trots denna nya stabilitet kvarstod familjens gravitationskraft. En vecka före Thanksgiving surrade min telefon av grupp-sms som min mamma skickade varje år, en lista med rätter som tilldelades varje person, som om vi alla var anställda som bidrog till en knytkalas för företaget hon drev. Mitt namn var som vanligt kopplat till de mest tidskrävande rätterna. Sötpotatispasta, mandelpaj med gröna bönor, pekannötspaj, 3 rätter, medan Olivia tilldelades förrätt utan några detaljer. Under listan fanns ett andra meddelande. Vi behöver också prata om Olivias framtid. Några spännande saker kommer. Det var mammas sätt att säga, vi har planer för henne och vi förväntar oss att du bidrar. Det fanns aldrig en uttrycklig fråga, bara förväntan insvept i glad interpunktion. Normalt sett skulle jag ha låtit meddelandena bita i bröstet i några timmar innan jag gav efter och dök upp med rätter gjorda från grunden som en vacker dotter som trodde fortfarande att ansträngning kunde köpa kärlek. Men i år var något annorlunda. Kanske var det som mitt liv äntligen kändes stabilt. Kanske var det utmattningen av åratal där jag böjde mig in i former som aldrig förtjänade tacksamhet. Eller kanske kände jag någonstans djupt inom den del av mig som kom ihåg varje barndomsförakt att denna Thanksgiving skulle kräva mer av mig än känslomässig hantering. 2 dagar före helgen gick jag till min terapisession. Samma torsdagsmorgon som jag hade haft i nästan 5 år. Min terapeut, Dr. Patel, lyssnade när jag beskrev SMSET, förfrågningarna förklädda som skyldigheter, det hotande samtalet om Olivias framtid, spänningen i bröstet när jag tänkte på att gå tillbaka in i det där huset. Efter en lång stund lutade hon sig tillbaka i stolen och frågade om de överskrider dina gränser igen. Klara, är du beredd att ställa dig upp och gå? Inte känslomässigt lämna, fysiskt lämna. Hennes fråga hängde i luften, tyngre än något hon hade ställt till mig tidigare. Under större delen av mitt liv hade jag varit tjejen som stannade.
Stannade kvar genom favoriseringen, stannade kvar genom försummelsen, stannade kvar i hopp om glimtar av tillgivenhet. Att lämna kändes som svek, inte mot dem, utan mot en version av mig själv som hade överlevt genom att vara foglig. Jag satt där och andades ytligt och kände den välbekanta dragkampen inom mig. Och sedan, till min egen förvåning, hörde jag mig själv säga, ja. Den här gången, ja. Orden kändes inte modiga eller dramatiska. De kändes som sanning, som att kliva in i mitt verkliga liv istället för skuggan jag hade vandrat i åratal. Det är, Patel nickade försiktigt, som om hon hade väntat på att det ögonblicket skulle komma. Lita då på dig själv, sa hon. Och kom ihåg att skydda din frid inte är grymhet. Jag gick ut från hennes kontor i den friska novemberluften med en märklig klarhet som surrade i mina ben. Jag visste inte exakt vad som skulle hända på Thanksgiving. Men för första gången gick jag inte in i hopp om kärlek. Jag gick in beväpnad med gränser. Och kanske, bara kanske, var det farligaste min familj någonsin sett från mig. Thanksgiving hade alltid ett manus i min familj. Och under den första timmen utvecklades det sig precis som det alltid gjorde. Huset luktade rosmarin, smör och rostad kalkon. Den sortens värme som lurar en att tro att allt är normalt. Olivia flöt omkring i en krämfärgad tröjklänning, strålande och delikat som alltid, och tog emot komplimanger från släktingar som gåvor hon hade rätt till. Pappa skar upp kalkonen med överdriven vikt, och mamma rörde sig från plats till plats med en värdinnas stolthet, borstade bort obefintliga smulor från duken och rättade till ljus som inte behövde justeras. Jag satt tyst vid bordsändan mellan två avlägsna kusiner som knappt kom ihåg mitt namn och försökte påminna mig själv om att jag var här av eget val, att jag hade gränser nu, handlingsfrihet nu, ett liv utanför dessa väggar nu. Middagen började harmlöst nog, små prat, komplimanger om maten, frågor om jobbet som jag besvarade artigt men vagt. Sedan, någonstans mellan att skicka fram tranbärssåsen och fylla på vattenglasen, harklade mamma sig. Det var inte högljutt, men rummet förändrades omedelbart mot henne. Alla reagerade omedvetet på den gravitation hon alltid hade utövat. Hon vek sin servett med utförande omsorg, tittade ner längs bordet på mig och sa, vi har något viktigt att diskutera ikväll. Något om Olivias framtid. Hennes leende spände luften som en ståltråd. Jag behöll mitt uttryck neutralt. Väntande. Mamma fortsatte. Olivia och Brandon hittade ett radhus då vill köpa före bröllopet. Det är ett perfekt, vackert, tryggt, fantastiskt område, men de kan inte säkra bolånet ensamma än. Hon passade dramatiskt, som hon alltid gjorde när hon avkunnade ett domslut hon förväntade sig enhälligt godkännande för. Så din pappa och jag tyckte att det skulle vara vettigt för dig att vara med och skriva på huset, bara tills de är mer etablerade. Rummet blev inte tyst. Det blev förväntansfullt som om alla väntade på att jag skulle nicka lydigt. Tacksamma för att vara med. Tacksamma för att vara till nytta. Det var inte ens formulerat som en förfrågan. Det var ett uppdrag. Och då förväntade sig att jag skulle ta den roll jag hade spelat hela mitt liv. Den starka, den pålitliga, dottern som inte behövde firas men som alltid kunde räknas med för att städa upp efter alla andras röra. Jag kände den välbekanta knäna i bröstet. Men den här gången vek jag mig inte runt den. Jag ställde ner gaffeln och sa lugnt. Nej, jag är inte med på någonting. Mamma blinkade långsamt som om hon inte hade hört mig rätt. Klara, det här är för din syster, för hennes framtid. Jag förstår, sa jag. Men svaret är fortfarande nej. Pappa harklade sig och lutade sig framåt med samma röst som när han låtsades vara lugn. Det är ingen stor risk för dig, älskling. Du har en stabil inkomst, stark kreditvärdighet. Det är bara logiskt. Det är logiskt för Olivia, sa jag. Inte för mig. Mammas lugn sprack först, hennes käke spändes, hennes röst steg en halv oktav. Du är självisk. Jag andades in försiktigt. Jag sätter en gräns. Den där enkla ordsgränsen måste ha känts som en attack. Mamma flög tillbaka stolen något. Ögonen smalnade. Du kommer in i det här huset, äter vår mat, njuter av vår semester, och du kan inte ens göra en enda sak för din syster. Efter allt vi har gjort för dig har något inom mig funnits på plats. Inte brutits sönder, utan justerats. Vad har du gjort för mig? Frågade jag mjukt. Mamma, jag klarade universitetet.
Jag betalade av mina egna lån. Jag byggde mitt liv utan att någonsin be dig om någonting. Ett sol gick genom bordet, men mamma var inte färdig. Hon reste sig upp och pekade på mig på samma sätt som hon brukade göra när hon skällde på mig som barn. Du vet inte hur bra du har haft det, Clara. Om vi fokuserade mer på Olivia är det för att hon förtjänade det. Hon har alltid varit den med potential, den som kunde lysa. Och jag var vad? Frågade jag. Den som klarade av att bli ignorerad. Du är otacksam. Hon spottade. Och grym. Olivia förtjänar att leva väl. Hon förtjänar att ha stöd. Du har alltid betett dig som om du inte behövde någonting. För protokollet sa jag tyst. Att agera som om jag inte behövde någonting var det enda sättet att överleva i den här familjen. Rummet frös till. Man kunde känna hur alla höll andan. Och sedan tappade mamma den lilla tråd av kontroll hon hade kvar. Hennes ansikte förvrids av en så gammal ilska att det kändes inövat. Hon slog handflatan i bordet och skrek. Jag önskar att du aldrig var född. Där var den, sanningen hon hade kringgått hela mitt liv, uttalad rätt och tydligt. Till slut landade orden med en livskraft, varje förbisedd födelsedag, varje ignorerad prestation, varje gång jag hade blivit tillsagd att hantera det, ekade inom dem. Jag grät inte. Jag skrek inte. Jag lade helt enkelt min servett på bordet, reste mig upp och tittade henne i ögonen med ett lugn jag inte visste att jag hade. Sedan betrakta mig som död. Chippningar fladdrade runt bordet. Olivia tryckte handen mot bröstet. Pappa mumlade något i stil med mitt namn mjukt och värdelöst. När jag hade redan börjat ta ett steg bort från stolen, från bordet, från hela den dysfunktionella arkitektur jag hade levt under i 3 decennier. Ytterdörren var bara 6 meter bort, men att gå mot den kändes som att korsa ett hav. När jag öppnade den rusade den kalla nattluften mot mitt ansikte, skarp, ärlig och befriande. Jag klev ut utan att titta mig om, min andedräkt spökade i novembermörkret. Och för första gången i mitt liv insåg jag att jag inte sprang iväg. Jag gick mot mig själv. Veckan efter Thanksgiving kändes märkligt tyst, nästan uppehållande, som ögonblicket efter en storm när luften fortfarande bestämmer sig för om den ska bryta ut i solljuset eller släppa lös ett nytt skyfall. Tystnaden var inte en slump. Den var konstruerad. I samma ögonblick som jag satte mig i bilen den kvällen, med darrande händer på ratten, blockerade jag varje nummer i min familjegruppstråd. Sedan blockerade jag min mamma individuellt, sedan min pappa, sedan Olivia. Det var en ilska som tryckte mina fingrar över skärmen. Det var självbevarelsedrift. Jag visste att om jag såg ens ett enda skuldfyllt meddelande, ens en manipulativ vädjan, ens en enda anklagelse maskerad som oro, skulle jag falla sönder under tyngden av gamla mönster. Att blockera dem var den första trotsakten i mitt vuxna liv som kändes som att välja mig själv. I exakt 12 timmar var det tyst. Sedan började maskinen. Jag hörde det inte direkt. Min telefon stod lyckligt stilla, men kaoset hittade sin väg genom andra kanaler. Min kusin Lydia smsade från ett okänt nummer. Är du okej? Din mamma säger att du hade någon sorts känslomässig episod vid middagen. En kollega drog mig åt sidan på kontoret och viskade. Din mamma ringde min mamma och frågade om någon vet vad som händer med dig. Till och med Jasmine ringde mig med låg, försiktig röst. Claire, din mamma har ringt släktingar oavbrutet. Hon säger att du är instabil och sprang ut ur huset skrikande. Skrikande. Jag skrattade när Jasmine sa det, inte för att det var roligt, utan för att den rena djärvheten i omskrivningen var nästan imponerande. Min mamma förvrängde inte bara berättelser. Hon kurerade dem professionellt. Och hon visste hur hon skulle välja sin publik. Äldre mostrar som dyrkade hennes gästfrihet. Kyrkkvinnor som trodde att martyrdöden var nästintill Guds fruktan. Grannar som bara hade sett henne visa vänlighet på verandor. Inom några dagar hade en hel mytologi formats runt mig. Jag hade knäckt. Jag var känslomässigt instabil. Jag behövde ben, stöd och tålamod. Ironin var nästan poetisk. Barnet som överlevde genom att förbli tyst utmålades nu som hysteriskt för att hon äntligen talade. Sedan kom måndagsmorgonen. Jag kom till jobbet tidigt, längtande efter det normala med kalkylblad och riskmodeller, bara för att mötas av ett oläst mejl som flaggat som brådskande. Det var från HR. Min mage sjönk när jag klickade upp det. I mejlet stod det,
Hej Claire. Din mamma ringde kontoret flera gånger i morse och bad om att få prata med din chef om ditt mentala tillstånd. Hon delade med sig av personlig information och uttryckte oro för din stabilitet. Vänligen kom förbi HR idag så att vi kan dokumentera och stödja på lämpligt sätt. Hetta pulserade bakom mina ögon, inte tårar, utan ilska, ren och skarp. Min mamma hade gått över den gräns jag trodde att inte ens hon skulle våga närma mig mitt yrkesliv. Mitt jobb var den enda domänen som var opåverkad av hennes rättigheter, den enda identitet jag hade byggt upp utan inblandning. Och ändå försökte hon bryta den också. När jag gick in på HR-kontoret förväntade jag mig skepticism, dömande, kanske till och med misstänksamhet. Istället tittade min chef, Amanda, lugnt på mig och sa: du är inte skyldig oss detaljer, men vi behöver att du vet att vi inte kommer att tillåta någon att äventyra din säkerhet eller ditt rykte här. Hon förklarade att hon redan hade informerat säkerhetspersonalen, instruerat receptionen att inte koppla samtal från någon som påstod sig vara familj och lämnat in en lapp som angav att alla framtida samtal skulle behandlas som trakasserier. För första gången på flera dagar lossnade mitt bröst. Någon trodde mig. Mer än att någon skyddade mig. Ändå fortsatte konsekvenserna att sprida sig in i mitt perifera liv. Min mamma måste ha tillbringat varje vaken timme med att ringa nummer som om det vore hennes nya yrke. Pastorn från kyrkan vi gick i när jag var barn lämnade ett röstmeddelande på min arbetslinje där det stod: Claire, din mamma är djupt orolig. Hon säger att du drar dig undan och stöter bort alla. Var snäll och hör av dig så att vi kan be för dig. En granne från mina föräldrars gata skickade ett mejl till den generiska företagsadressen eftersom min mamma inte kunde nå mig någon annanstans. Det var absurt. Det var invasivt. Det var förutsägbart. Min mamma visste inte hur man skulle vara maktlös, så hon tog kontroll på det enda sätt hon kände till genom att forma en berättelse innan jag talade för mig själv. Hon försökte inte nå mig. Hon försökte nå alla runt omkring mig. Och hon var livrädd att sanningen att jag hade gått därifrån av eget val skulle försvaga den piedestal hon hade byggt för Olivia och krossa illusionen av den perfekta familjen hon visade upp i kyrkan. Den eftermiddagen, efter ytterligare ett vidarebefordrat meddelande från säkerhetspersonalen om en Linda Thompson som försökte lämna ett paket i receptionen, satte jag mig vid mitt skrivbord och skrev det enklaste, mest befriande mejlet i mitt vuxna liv. Ämne: familjekontakt och säkerhetsprotokoll. Hej Amanda och säkerhetspersonalen. Med omedelbar verkan begär jag att ingen familjemedlem får kontakta mig via arbetsplatsens kanaler via telefon, e-post eller personligen. Detta inkluderar, men är inte begränsat till, Linda och Mark Thompson. Vänligen behandla alla försök som unautoriserad notify me only if legally require. Thank you for safeguarding to bundarius i am setting for me personal safety and emotional well-being. Clara, when I hit send, och kviet settled over me. Not relief exactly, but summating sturdier. Aline had been drawn. Och barrier Erik Ted. For the first time, my mother's voice. Her rich, her chas couldn't follow me into ever a corner of my life. This was the first real boundary I had ever enforced, and I expected. It to feel like loss. Instead, it felt like oxygen. Has didn't arriva all at once. It liket kvietler at first, like a herring cracking Adam smålen och tapignora, till impossible to contain. The first fracture came from an unexpected direction. Olivia's future in-loves. Her fiance, Daniel, came from a policed old Atlanta family known for their manners, their money, and their obsession with appearances. They pride themselves on being involved, which really meant they conducted discreet background checks on anyone who de blidline. So, when Linda told them he had lost control mentally under from the Thanksgiving table in hysterics, they didn't simply know and accept it. They verified it started innocently. Daniel's mother, Miss Harrison, found me LinkedIn. She's after clean, stedukar progression, seniorisk analyst, professional certifikations, public speaking engagements, och resumedet praktikal radiatet stability och kompetens. Not exactly till profiler av summon in psykologikal frial. So, she researched to one of her negbors veo happened to work in compliance with my company. He gave her a polite but definitiva ansvar.
Klara is one of the most reliable analyses we have. Nu är seriös av instabilitet whatsoever. Det when suspicion tog rot. Te Harrisons asket subtle casual kvation sätter Harry till dinner. Oh, you know it the Thompsons, right? Or to doubters. Vi vet het consens. Atlanta is a city built on gossip passer over polished weinglasses. And on a kurhin is released into the air, itegrovsted. People who had attended high school with Olivia and me began sharing old stories. Small things but consistent. How Olivia always had to new clues ville våra handmedans. How Olivias dance recital var treated like royal coronations ville me debatt trofis var stacked on a laundry shelf. How t-shirts whispered that I oss the kviet, responsible van and Olivia oss the delicate van views parents expected every to bend around her feelings. Ten someone nobody knows veo mentioned what happened at Thanksgiving. Nutalia, the truth, the actual sentence, the phrase that had sliced me open and ended the last 30 years of the njal in Van Blove. Linda said to Clara, I wish you were never born in front of the whole family. That sentence traveled through the community like wildfire. Ite hitte Harrisons ante reaktion oss immediata. Chock, disgust, kviet, horrified whispers. Because in their world, you can make many mistakes, but publicly wishing your child had never existed, that oss no amount of money or a certain harm could bleach clean. Vid a week, Daniels parents sat Olivia down for a conversation. They weren't cancelling the wedding yet, but they wanted clarity about the family dynamic. Olivia, who had grown up in a bubble of unconditional indulgence, had never been interrogated before. She panicked. She blamed me. She blamed stress. She blamed misunderstandings. But the Harrisons didn't accept abstract excuses. They wanted facts. Why had her mother said something so cruel? Why had he cut contact so completely? Why had their quiet investigation uncovered all of a team of I-kvitu? Why, EFO was so unstable, did every reference confirm the opposite? Olivia couldn't answer any of it. And suddenly, the wedding, her dream spectacle with a vineyard setting and a 12-piece string ensemble was no longer guaranteed. Men ville, the church community Linda Voschhaig for social validation began pulling away. The pastor, a calm, gay-hired man who had baptized both Olivia and Nia's children, requested a private meeting. Had they had the rumors, the sentence, to follow it? They asked Linda to explain, to reflect, to acknowledge even the possibility of wrongdoing. Linda, incapable of self-examination, stood made out halfway through. And when people at church began softly, courteously, lovingly challenging her narrative, she didn't stay to defend herself. She quit. 20 years of community gone in van dramatic exit. The unraveling didn't stop there. At a family reunion 2 weekends later, one of my older aunts, Aunt Gloria, who had always watched the family dynamics with sad, quiet eyes, finale spoke all of whatever Rion Elsa had tiptoed around. Linda made some dramatic, tirare speak about how Clara abandoned the family, and Clara fell into sinful pride, hoping for sympathy. Instead, Gloria sat on her fork, folded her hands, and sighed, Claire enough for tentira room to here. Linda, you treated that like a burden for 20 years. Vi all saw it. Time froze. Forks hovered above plates. Olivia's future mother-in-law blinked in disbelief. And Linda's face flushed a shadow of red he had never seen before. Humiliation, rage, and fear collided all at once. She sputtered, tried to deny it, tried to reassert her narrative, but it was too late. The truth had been made loud publicly. And once the truth talkes form, it can't be shoved back into the dark. From there, the social collapse was swift. Neig Bosch stopped asking Linda for favors or advice. Friends VOs adored her certain hostess persona suddenly had other commitments. Even the book club she dominated with iron-fisted Nikennes suggested talking a break. Iteo wasn't punishment. Iteo was consequence. And altavila,
I stayed silent. I didn't defend myself. I didn't correct lies. I simple barnishedan let det trut breaton it som vitet med feeding or fighting it. Te narrativa balanser it self naturale. Because when manipulators lose access to their skapagoat, their stories start collapsing under their own weight. By the end of month 2, my mother wasn't just losing control of the narrative. She was losing her audience. And for someone who survived on image, admiration, and performativa. Motherhood, that was the deepest wound of all. Has hadn't erupted because he fought back. It erupted because he stopped. The letter arrived on a Tuesday morning. Slipped under my apartment duras it var summating fragile that might break under the weight of a normal delivery. I recognized the handwriting instantly with the loops, sharp angles, each letter pressed toward into the paper as to first quid mark earlier look like truth. My mother always wrote like she live performatively dramatically without room for correction. I started at the envelope for a long minute, not because he was afraid of its contents, but because he already knew what would be inside. Narcissistic apologi shall come prepared the same way 3 parts justification, 1 part martyrdom, and a teaspoon of I'm sorry you feel hurt sprinkled on top. Still, curiosity and closure can feel similar. So I open it. 3 pages, 3 full handwritten pages. The first was a defense, a treatise on her intentions and sacrifice. She wrote about she had always treated me to unique needs of each daughter, how Olivia required more support because of her sensitive disposition, and me had always been strong-willed, independent, difficult great emotionale. She pointed herself as a misunderstood mother doing her best with 2 wildly different children. Not only she mentioned towards finesse, compassion, or accountability. The closest she got was, I'm sorry you feel hurt about the way things unfolded. Note, I'm sorry he hurt you. Note, I'm sorry for what he said. The apology was shaped like a mirror pointed at me as took the newer came from my perception, not her actions. The second page attempted justification. She wrote about the Thanksgiving dinner as if it had spiraled out of her control, as if my refusal to co-sign a mortgage for Olivia had been an act of deep betrayal. She listed all the ways she felt attacked, how my bonder had made her feel like a failure, how the pressure of ousting had triggered emotional dysregulation, a phrase she had clearly picked up from some self-help reel and used with the confidence of someone who had never set foot in a therapist's office. By the 3rd page, she finally touched the sentence, the one that detonated everything. I wish you were never born. She explained it away as a hit of the moment lash out. A regrettably emotional outburst that did not reflect her true feelings. But she couldn't bring herself to read the simple truth that she had chosen to the words, that she had meant them long before she spoke them, that she had used them to wound. There was no real remorse, only regret that the consequence had spiraled beyond her control. The letter ended with a gentle but unmistakable ask. It's time for us to move past this. Family is too important to throw away. I folded the letter in half, 10 into quarters, placered it back into the envelope, and put it in a drawer, not as keepsake, but as evidence. And then I went on with me day. I didn't cry. I didn't tremble. I didn't respond. I simply refused the invitation back into the cycle. The silence he sent in return was the first real truth he had ever given me mother. A week later, something I did not expect happened. Olivia reagered at not through a blockade number lopphåle, not through manipulation by proxy, but through a foot hesitant message from an unknown number. Clarera, it's Olivia. I'm in therapy. Can we talk? My first instinct was suspicion. Olivia had always been the golden child, the one kuchonet from consequence, the one vi otoigt luva oss something that arrived pre-rapid with bovsanda plus. But something into message, its simplicity, its lack of entitlement made me pause. Vi agreed to meet at a quiet coffee shop near Piedmont Park. When she walked in, she looked different. Not physically, but softened,
De flatted in av det suggested her oeld had cracked open, and she was finale sing through the light pouring in. She didn't have us the time. My therapist asked me to list every memory how very supported me and every memory very supported you. She swallowed. I couldn't think of a single example for the second list. Her is förled. I didn't realism much was handed to me. I didn't realism much the expected you to carry alone. I listened quietly, not because I was cold, but because this was the first time in my life Olivia was speaking vitet a script written by her mother. She told Shedda Bantam Daniels parents had kurhuned her, how therapy had forced her texted with the discomfort of privilege she never ened, and she was beginning to have seen being adored and being loved were not the same thing. She apologized said not for what happened at Thanksgiving, not for the wedding drama, but for years, for childhood, for being blind to what was obvious to everyone else, and it wasn't a performance. Olivia was finale learning taxi herself vitig to mirror her mother held up to her. I accepted her apologue, not vid dramatik for evenness, not vid a sweeping reunion, but vid steady, caucusus honestu. I'm glad you're grooving, I sighed. But the doest time in we go back to the way things were. She nodded, I still wait. I know, I'm not asking for that. I'm just sorry. Ten another surprise. Me fatter, Mark, led me. No flover ur handwriting, no dramatics, no twisting of langas, just a clean, painfully honest massage. He admitted he had failed me. He admitted he had stood on the sidelines. He admitted he had varit team balance and done nothing because sheeping to peace with your mother failed easier than protecting you. He wrote about regret, not performance regret, but the hollow way that late in life sheen that sits in a man's chest like a stone. I don't expect for evenness, he ended. But I want to be some on you can respect some day. I am willing to do the work. And strangely, I believed him. Not enog to invite him back into my life fully, but enog to see him not as an accomplice, but as someone who had betrayed himself long before he had betrayed me. But even with Olivia's growth and my father's honesty, he held me. Boendarius. I didn't return home. I didn't reopen the group chat. I didn't attend family functions or step back into the role they built for me. I forgave the human beings they were becoming, but I refused to resurrect the family system that broke me. For evenness is not the same as restoration. And I was finally choosing the difference. A year can pass without feeling like things has happened or it can reshape a life so fully that when you look back, the person you once were feels like a distant relative. For me, the 12 months after that Thanksgiving cracked open a version of myself I didn't even realize was waiting to Betracta. My new apartment sunlit, plant-filled, kviet in av a childhood who mest rarely become the first place they ever lived that failed until I mine. Morning light spilled across warm wooden floors, casting slow-moving patterns from the leaves of me fiddle-leaf fig. I'd never been a plant person before, but something about caring for things that didn't take from me felt sacred. Peace live in small rituals now, but tearing hearts on the kitchen sill, reading on the balcony with a wool blanket, lighting a cinnamon candle that made the wall space smell like the holiday I never had. Burke shifted, too. After months of consistency, clarity, and bondarius, mi director approved me vita promotion. Senor riskanalist lead. You will become a stabilizing force on the team, she told me. Hearing the words felt almost surreal. For years, my mother had insisted I was too emotional, too reactive, too sensitive. But inte real old, too old not breathed on her insecurities. I was steady, strong, reliable. Mi kollegus trusted me. Mi bondarius didn't make me difficult. They made me respected. Jasmine celebrated by talking meat for tapas. It unbroke champagne and a bucket of sunflowers. For the first time, I wasn't after hoit. I was the one people hove up for. It was during one of Tuesdays so awkward mornings carried on the cowking socks. It unclaimed very legal levels of cossedetti struck me. I want a free ensiving, not just a dinner, not just a gatering.
A reimagining of what Thanksgiving could look like vitaget to rod of performance and obligation. A table for people who had been overlooked, dismissed, or simply alone. People who deserved varmt vitaget aning I till först. Till guslist för mer itself naturale. Der oss Maja, to new in town from Oregon, only 22, spending her first holiday season away from home. She mentioned quietly into break room that flights were too expensive. She tried to make it as a matter of fact, but the loneliness slipped through her voice like smoke. Der was call, a kerker in logistics. The was going through a brutal debusche, to shinnet split holidays in half and left but halves feeling incomplete. His son was spending Thanksgiving with his ex-family that year, and had resigned himself to microwaving a frozen dinner alone. Der was Amaris Ramirez, my 70-year-old neighbor, who had lived to doorstone since the building was constructed into 90 sekunder. Her children live across the country and visited us every 3 years. She always smiled when she saw me. Always sighed, Mia, you brighten to halvway. But there was a softness in her eyes that hinted at quiet evenings and long winters. There was also Anthony, the delivery driver, who handled half the shipments for me building. Vi tar shed often ännu for me to läraren have worked the holidays every year because it ened extra pie and kept him from sitting alone in a studio that never felt like home. And of course, there were me Constance, Jasmine, with her dry humor and fierce loyalty. Ethan, who had become the most grounding presence in my life. Two co-workers I genuinely enjoyed, a friend from my book club. Small threads of connection that felt more like hos en family than anything I det grown up with. I wanted tonight to feel like something where people could step into. The opposite of the cold, brittle Thanksgiving som I skildhod. Så, I dekorated the apartment with intention. Soft string lights draped around the window fram, clusters of candles and amber glass, a simmer pot of orange sleaze, cloves, and cinnamon sticks filling their wheat sweetness. I set one long wooden table down to center of the living room rented because my nose was too small and covered it with a linen runner, mismatched plates I collected from thrift shops, and small handwritten place cards. Each card carried the same message. Nu perfect families needed. Just come as you are. When the doorbell rang that evening, I felt something open inside me. Maja arrived first, holding up here she clearly baked in a teeny apartment. It's crust slightly uneven, but made with care. Her eyes widened at the decorations. I've never been taught something like this, she whispered. Ten call, carrying a bottle of wine and trying hard not to have överlevered her us to have some renovated to belong. MRS, Ramirez brukt homemade tamales wrapped in warm towels. And when Anthony valked in, her låg head under his breath, shaking his head. I haven't had a real Thanksgiving dinner since I was a kid, he sighed. People settled naturale, folding into the space as to it had been waiting for them. Conversations sparked and crossed, strangers becoming not strangers with 10 minutes. Der was lauter, the real skinnet fills a room from the flerbådjob. Der was quiet tick the comfortable skin that happens when people feel safe enough not to perform. At one point, I stepped back into the hallway to breate it in. The glow of the lights, the murmur of us, the clinking of glasses, the smell of cinnamon and roasted vegetables, and the feeling gentle, expanding, undeniable that he had created something my younger self had needed desperately. A table where she would have been welcomed, not tolerated. A room where she didn't have to wear her right to be loved. For the first time in my life, Thanksgiving felt like gratitude instead of survival. And he understood in a way he never had before that healing doesn't come from being invited back into the places that hurt you. It comes from building new space where you finally feel well. Tonight unfolded slowly, like a warm quilt being pulled over a room full of people. We had forgotten what it felt like to be held by a sense of belonging. The candles flickered against the windows, casting soft halos around the face gatherred at my table. Laughter, real, unrestrained, rising from some deep and unguarded, bounced gently off the walls.
The kind of laughter that fills the space beneath your reads and reminds you that being alive can feel good, even tender. Platters mover from hand to hand vid a kind of kommunal koreografi. Roa sted vegetables glaset vid honey. Sweet potato must du sted vid cinnamon. Turkey carved be etan vid exaggerated pride. Tamales from MRS Ramirez to steaming through their blankets. Up here from Maya views a crust cracked but tasted of whom. Nu van apologised for imperfections. Nu van compared dices. Nu van kept skora. Everything was simply offered, accepted, and enjoyed. Small conversations drifted across the table like soft music. Carl told Jasmine about his son's latest Lego obsession. MRS Ramirez coached Antonionen to keep herds alive in a windowsill-planter. Maja askedetan Betrakta alvai smelled like pine in November or EFC ås i majining ite. Tin tima se åsente forsked. Ite ås born naturalert of people finale exhaling. People realizing this åsa rumbere didn't it typ kring 2 feet. When the played some tid ante room settled into a comfortable home, I caught everyone's attention with a gentle top of me glass. Before a dessert, I sighed, I thought we made it sure wanting very grateful for this year. Nothing big unless you wanted to be. There was a moment of silence, not avkvad, just to sit full before Maya lifted her hand shyly. I guess I'm thankful because tonight I'm not eating instant noodles alone in my dorm, she sighed with a small laugh. I know I'm just an intern, but this made me feel like someone saw me. Her eyes shimmered into candlelight, and I felt some mating uncoil inside my chest. Next to her, Anthony cleared his throat and rubbed the back of his neck. I am grateful, 'cause someone remembered I exist, he sighed bluntly. But his voice softened on the last word. I work holidays every year. Nobody's ever served me a seat. The table quieted, not from sadness, but from recognition. Because it felt like to be overlooked. To be ahead of passing through rooms where no one looked up. MRS Ramirez spoke next, her hands folded delicately in her lap. 2 years, she sighed softly. That's how long it's been since anyone invited me to Thanksgiving dinner. Me children mean well, but they refer on life yet busy. Tonight reminded me that I am still part of the world. She lifted her glass toward me. Thank you, Kvida. Ite testament. Carl stared at his plate for a long moment before meeting me eyes. This year åsrug had begun. I thought I'd be spending today alone, pretending it didn't matter. But sitting here, hearing all of you talk, logging with people who didn't even know me a month ago, it mattered more than I expected. A gentle quiet var over the room. The shindet feels like shared understanding rather than absence of sound. I looked around the young in tan with hope flickering behind tirred eyes. The driver who had spent years delivering packages to families had never joined for dinner. The neg bor who had lived through a decade of solitary holidays. The corker rebuilding our life. Me best friend, me partner. People who were not born take me be blood, but be choice, be kindness, be presence, be the simple miracle of hoving up, so mating loosened in me, so mating he had carried since childhood, and all believed that families were breathed from bit certificates, DNA and obligation. But this table, this warmth, this chorus of mismatch that was coming together felt truer than anything he had been handed at bit. I stood, letting my gaze travel slowly across every face. I went to say so mating, I began, but my voice cut unexpectedly. I cleared me throat, smiled through the crack forming in me composura. Growing up, I tog family was so mating you were assigned, so mating fixed, so mating you had to endure, no matter how small it made you feel. But this past year taught me so mating I wish I had leoned sooner. The room waited, quiet, and attentive. Not everyone we hold brings you into this world this meant to walk through it with you. Inside family isn't it the people who share your name. Family is the people who choose you. The people who don't ask you to shrink. The people who don't punish you for existing. Maja vibe her shake. MRS Ramirez clutched her napkin. Carl looked down, blinking hard.
I continued, letting the truth settle onto the table like a soft blanket. Family is the people sitting at your table because they want to be here, not because they expect something from you. And it is never the people we wish you didn't exist. Or bröts studian full. So tonight, I am grateful for this. For all of you, for a room full of people we prove that we are to creator and families, vanser at a time. The silence that follow och oss till emptiness. It was fullness. It was the sound of a dozen hearts releasing they had in some small way been claimed not out of duty but out of recognition. Ten etan raised his glass. 2000 families, besides simple. Every lifted tashes. A soft clinking filled the room like a blessing. And just like that, Friendsgiving becomes something bigger than a dinner, something sacred. A sanctuary built from mismatched shaish, imperfect peace, tamales wrapped with love, string lights glowing like tiny stars, and a group of people who had all at some point life through to act of feeling unwanted. A home for the overlooked, the lonely, the displaced. A home I built not to replace what he lost, but to honor what he finally found. By December, the city had settled into that quiet winter rhythm. Soft grey skis, bara branches tracing delicate lines across the air. People were paid in scarves and moving a little slower, a little gentler. Me apartment glowed with a remnants of free and sieving. A strand of lights I couldn't bring myself to take down. A leftover kallades det smälled faintly of cinnamon. A thank you card from MRS Ramirez taped to me fridge. Life felt steady. Not perfect, not painless, but steady in a way I had never experienced growing up. And 10 as the year folded. In on itself, an email arrived from Linda, my mother, the subjectline was a single word, hope. The message inside was hört. So unlike her dramatic 3-page letters that I read it twice used to be syre it was real. I had you hosted a Thanksgiving this year. I hope you're well, Mom. There were no accusations, no manipulations, no demands to reconcile, no rehashed justifications, just a teen, brittle attempted connection or perhaps an attempt to sortere her on conscience. A gerago, that email would have sent me spiraling into confusion and guilt, wondering whether I over her reply, wondering whether silence made me cruel. Now, it bare stirrade around me. I read it, I exhaled, and I closed my laptop without responding. Not out of anger, not out of bitterness, but because I no longer live in the chapter where her approval or her remorse dictated me peace. Some bridges burn gently with a soft hiss as they fall into ash. Others burn because you finally stop pouring water on them. I had built something new. She did not have access to it. Terapi remained a constant. No longer a space to survive, but a space to grow. My therapist, dear Kendall, once told me that healing from a toxic family is like learning a new language as an adult. Your tongue still remembers the old words, the old instincts, but your heart slowly memorizes more honest vocabulary, boundaries, routines, choice. I began mentoring younger interns at work, especially to vanes veo confessed in quiet moments that their parents don't really believe in mental health or expect to muck or don't understand boundaries. I recognized the tremor in their voice, the defensive humor, the practiced minimization. I knev tusen survival strategies into matele. So, I started small, inviting them to lunch, telling them that their exercise made sense, that their stories mattered, that adulthood didn't have time in reporting what hurt them. I was trying to become a savior. I was simply offering what I ons needed. Witness, understanding, a person who didn't think you were dramatic for calling pain by its real name. The more I spoke, the more I realized that many people carried the same quiet act she had grown up with. Children who had been the strong one, the independent one, the easy one, when what they really were was unattended. Children told they were resilient when what they really were was alone. The world was full of US grove now, high functioning, successful, and still learning and have unclench our own love.
Mi gratitude expanded vid ever passing mont. Not gratitude for what happened to me, but gratitude for where it led me. The pain had been real, sharp, formativa. But it wasn't the ending. It was the excavation that made room for something better, something husen, something intentional. Mi hon became a revolving door of borrowed families, coworkers we who had no siblings nearby, friends estranged from their parents, neig bosh we who longed for connection. Be cooked together, shared stories, built teeny rituals that felt like stitching burned back into the places where coldness ons live. And some times late at night, I was stand by me wind of watching to Atlanta Helene flicker with thousands of lives unfolding at ons and feel a quiet pride bloom in my chest. Not pride in surviving, but pride in choosing to live differently. In refusing therapy at what hurt me, in building the sheen of life my younger self never dared to imagine. Linda's shadow still existed, but it no longer stretched across me days. It live behind me, not before me. A closed door, a lesson, a life is stepped that one would never step back into. If I ever crossed paths with her again, it would not be as the doubter she molded, the scapegoat she relied on, or the emotional punching bar she expected me to remain. It would be as the woman I chose to become. The woman we who knew her what. The woman we who breathed family out of shindness instead of obligation. The woman we who no longer needed permission to occupy space in her own story. When the year finale came to a close, I lit a single candle on my windowsill, golden, warm, stay I do, a small ritual for myself, a marker of the life I was choosing. The flame flickered gently, casting soft circles of light onto the glasses took illuminating a version of me had only just met. And as the clock ticked into the new year, I whispered the truth that had carried me this far, a truth I wanted etched into whatever came next. My mother ons visade I had never been born. But I chose to be born again this time into the life I deserve. This time without her permission.